Charmant. Charmante. Hey, c'est une histoire de cœur, c'est Stinger en fille. C'est genou arrangeur, point tinini, c'est grave. Hey, c'est une histoire de cœur, qu'est-ce qui se passe? Ah! Kom ihåg, och vi vill gärna tacka också Film för fred, Alex här. Tack, tack själva att ni ville visa min film. Så. Ja, tack. Jag, Alex är en av de personer som jag har jobbat med tidigare. Då. Vi har haft en tidigare kulturprogram på Kulturhuset Viberg. Och Urbankväll hade vi då. Vi visade era filmer. Så det är därifrån vi har börjat tillsammans. Men vi vill påminna att vi fortfarande finns på Facebook, Kulturhuset Viberg. Och kom och gärna besök oss på under helgerna. Då är det lördagar och söndagar mellan 10 och 15. Följ oss, det händer ofta saker ute på marknaden, så ni är välkomna. Tack för idag. Tack. Imorgon så kör vi igång igen vid klockan 10 och då är det fokus på motion, hälsa och idrott. Agnér Arena, Kvibergs park, Klätterdomen kommer vara här. Det kommer vara mycket prova på olika spotter. Så då är ni välkomna tillbaka allihopa. Tack så mycket för idag.